de her store mærker omkring økologisk naturkosmetik, den har samtaget flere gange om året, hvor det træk for, hvor man tittar på den her riktlinjer. Och det är ju också för att gör man inte det så kommer EU och plötsligt kommer på att de vill se en standard istället för att det är den ekologiska naturkosmetikbranschen som har satt standarden. För det är ju de som har satt standarden. Det är inte någon teknokrat eller någon kemist eller någon eller något annat. Själva standarden här den kommer ju från branschen kan man säga. Och det gäller ju speciellt det här BDIH som ju är mer egna. Men alltså det är ju ett av de här första märken som liksom kom fram och nu har man också ändrat så det står ekologisk naturkosmetik i den här märkningen. Man har varit lite seg med att få med det här ekologiska i sin märkning så tyvärr. Annars är det ett bra märke. Det här det blev ju de som satte igång det var ju Veleda, Dr. Hauska, Primavera, Lugona Santé, Lavera och några andra tyska företag. Det var de där liksom satte sig ner och sa nej men nu måste vi göra något. Den här branschen håller på att växa, vi måste få fram något märkning som människor kan lita på. Och sen gick de till BDIH. Och BDIH det skulle vara som vi här i Sverige, företag där naturkosmetik här kommer på det, så går vi till KTF och Kemisk Teknisk Leverantørforening och säger kan ni kontrollera det här, kan ni hålla ordning på det här? För man kan ju inte själva som företag hålla ordning på det, det måste vara en annan part som kommer in och håller ordning på det här, annars blir det ju inte rätt va? Annars blir det ingen kontroll på, alltså en neutral partner som finns med i det här, som kontrollerar. Så det är inte företaget själva som gör det, men det är den här i Tyskland så BDIH och i Frankrike Ecocert som är ju världens största kontrollorgan för ekologiska produkter överhuvudtaget. Och ett starkt varumärke får man säga. De flesta känner ganska mer till Ecocert än BDIH. Och sen också utifrån de företag som fortfarande fler är med i BDIH har då Natsu växt fram. Och Natsu är igen också Veleda, Primavera, Dr. Hauska, Lugona Santé, Lavera som igen sa ja men BDIH räcker kanske för Tyskland men det räcker inte för oss när vi vill ut i världen då. För det är inte tydligt nog speciellt när det gäller ekologiska råvaror. Och då satte man igång det här, men igen det är ju ett eget organ som ju inte styrs av Veleda eller Dr. Hauska eller Lugona och så vidare. Men alltså mycket av den kunskap det finns de här ställen kommer ju från branschen, det är där kunskapen finns. Det finns inte någon annanstans. Och använder man inte den här kunskapen så blir det fel som man kan se på vissa svenska märkning som blir fel för att kunskapen kommer någon annanstans ifrån och har ingen liksom rötter ner i verkligheten i det här naturkosmetik och ja, som de här liksom har. Rötterna finns liksom där, det måste det också. Men igen, det måste vara en annan part som vi ska kontrollera de här bitarna då. Så det är ju de här märken som man kan lita på, BDIH, Ecocert, Natsu och den här engelska Soil Association. Den började ju också mer med mat kan man säga, men den har ju också satt upp en standard för kosmetik. Och det finns vissa företag som säger att den här märkningen är den strängaste, så den ska man, då har vi de här märkningen på så bara sitta och veta. Men det handlar verkligen om små bitar i den här stora helheten, så någonstans ska det vara en liten bit om, och det är lite olika från Natsu, Ecocert eller det här också ett franskt märke som också är bra, eller det är amerikanska märke då. Men i grunden så är det ju samma liksom filosofi man står på, samma grund man liksom står på. Och sen kan man självklart ha lite olika åsikter, speciellt runt konserveringsmedel som ju är något av det som är svårast när det gäller kosmetik. Alltså använda
så naturliga konserveringsmedel som det liksom går. Och det finns ju någonstans, någon har satt gränsen där och någon har satt gränsen där, kanske någon har satt det där, men man ligger ungefär på samma ställe i förhållande till den vanliga kosmetik. Det är viktigt att man inte förstår det så. Och att de här gemensamt jobbar för att utveckla det här. Så det är ju inte någon, alltså de här som jag sa tidigare, man träffas flera gånger om året, man håller på att försöka göra en standard ihop. Vilket uppenbart inte är så lätt för den har inte kommit än. Och igen, det handlar ju om att göra något själva, för gör man inte något själva så kommer någon annan att göra det istället för. Och det blir då också EU som kommer att göra det. Och man har varit inne och försökt att göra någon typ av standard runt det här, men inte så på riktigt då. Och då är det självklart bättre att branschen gör sin standard istället för att det kommer någon som inte kan något om det och gör sin standard. Och det är de risker som finns om de inte får sig till det här då. I Sverige har vi ju inte något eget märke när det gäller ekologisk naturkosmetik. Jag var och besökte Krav, sedan satte vi oss Krav och sa kan inte fixa till att göra ett kravmärke för kosmetik. Så nej, sa de, det ska vi absolut inte hålla på. Och därför måste vi, alltså svenska företag som gör ekologisk naturkosmetik, måste använda dessa märken om man ska ha trovärdighet med det som man liksom gör. Och går man någon annan väg och gör sitt egen märke eller man inte låter sig certifieras alls, så är det ju ofta så att det är för att man inte uppfyller de krav som finns här. Det vill säga man har råvaror som inte är tillåtna att använda här. Inom exempelvis BDIH som vi som företag jobbar med, där är 500-600 råvaror man får använda sig av. Så det är stopp. Så det finns en lista på råvaror man får använda sig av. That's it. Så dem har man att leka med och försöka göra olika produkter och inom den vanliga kosmetikindustrin där har man 10 000 råvaror att leka med istället för. Och självklart då också gör kanske vad heter det, mascara som sitter som klistret på ögonlocket och aldrig ska ramla av sig när man gråter eller blir trött eller någonting som helst. För att man kan använda så vad som helst kan man säga, som inte är alltför giftigt eller farligt. Det är ju det som liksom är så skillnad och det är ju det som också gör att man jobbar med naturkosmetikprodukterna så får man oftast kanske tänka mer och leta efter andra råvaror och hitta andra sätt att göra det på för att göra produkter som konsumenter också tycker ska fungera. För alla vill ju ha produkter som man tycker ska fungera. Det är ju så det liksom fungerar. Om man köper den ena typen av kosmetik eller den annan så vill man ju ha produkter man känner om de fungerar. Tvättar jag mina händer så blir den rena. Smörjer jag det på något mascara, förlåt här så ska det sitta fast i alla fall inom en viss tid och så vidare. Det är ju så man liksom vill ha det då. De här stora märken omkring ekologisk naturkosmetik, den här samtalen flera gånger om året, och de träffar och de tittar på de här riktlinjer. Och det är ju också för att gör man inte det så kommer EU och plötsligt kommer på att de vill se en standard istället för att det är den ekologiska naturkosmetikbranschen som har satt standarden. För det är ju de som har satt standarden. Det är inte någon teknokrat eller någon kemist eller något annat. Själva standarden här den kommer ju från branschen kan man säga. Och det gäller ju speciellt det här BDIH som ju är ganska farligt. Det är något med Bundesindustri eller annat som är ganska konstigt och mystiskt egentligen. Men alltså det är ju ett av de här första märken som liksom kom fram och nu har man också ändrat så det står ekologisk naturkosmetik i den här märkningen. Man har varit lite seg med att få med det här ekologiska i sin märkning så tyvärr. Annars är det ett bra märke. Det här det blir ju de här stora märken omkring ekologisk naturkosmetik, den här samtalen flera gånger om året och de träffar och de tittar på de här riktlinjer.
Och det är ju också fordi att gör man inte det så kommer EU och plötsligt